Nu sitter jag här med Niklas Egels Sandén. Du är docent i företagsekonomi vid Handelshögskolan i Göteborg. Forskar om hållbarhet. Alltså, det upprättas hållbarhetspolicies, man skriver hållbarhetsrapporter och man anlitar hållbarhetskonsulter. Har det inte börjat gå inflation i det här begreppet hållbarhet? Ja, hållbarhet finns ju ett av men sen överanvänder vi ju lite andra ord också. Alltså I Sverige då gärna Corporate Social Responsibility eller CSR då, som vi gör. Och så finns det lite företagsetik och lite andra. Så vi är, inte bara vi hållbarhet, utan vi, vi har många andra ord som betyder i princip samma sak som vi också använder parallellt. Då. Så att, ja, det är ju en inflation i, i det här diskussionen kring det här ämnet. Det är ju väldigt populärt just nu att diskutera hållbarhet nu, vad det nu är för någonting, vilket vi ofta inte heller är. Helt klara på. Precis, Vad är hållbarhet för dig då, som forskare? Ja För mig som forskare så är det intressant. För att jag tror nästan att det är svårare som forskare kanske bland, än vad det är som, som företagsledare. för att eh, När vi tittar på forskningen om hållbarhet, CSR eller vilket ord vi nu väljer att använda oss av. Här har vi kanske en, en 10-12 som används ganska frekvent. Så om man går igenom forskningen och tittar på dem så kan vi konstatera två saker. Det ena är väl att alla är på ett sätt överens. Det är miljö, det är socialt och det är ekonomi. Det är vi brukar kalla för triple bottom line. Då. Väldigt mycket engelska termer i det här fältet. Och, så det är någonstans alla överens med. Men så fort man ska ner i någon form av mer detaljdel av vad är det för miljöfrågor och vad är det för sociala frågor. Då, Ja, då är vi så. Du säger att det skiljer sig åt väldigt mycket från företag till företag. Finns det några generella liksom tendenser eller röda trådar? Är det en viss typ av företag som är duktigare än andra på att jobba med hållbarhet? och Varför är det så? Ja alltså Man kan säga att konsumentbolag brukar generellt lyftas fram som, som mer då ansvarstagande. eller någonting då. Vad nu då återigen, vad nu exakt det där är för någonting då. Men För de ligger ofta närmare, närmare konsumenter som kanske bryr sig. De ligger närmare de mediala debatterna som pågår. om Klädebolag kommer liksom aldrig undan den här typen av frågor. För det är hela tiden i media. Samma sak med elektronik och mat och sånt där som, som det konsekvent pratas om. Då. Så de har mer liksom strålkastarljuset på sig och det gör också att de har ofta kommit längre. Då. Så man kan säga branscher som utsätts för någon form av aktivisttryck generellt sett har kommit längre. Då. Alltså jag var själv i Kina för snart tio år sedan och besökte flera fabriker där svenska företag producerade varor. Och då, för tio år sedan, var hållbarhet liksom ett begrepp, och ett, ett arbete, en fråga som, som befann sig ganska mycket ute i periferin för företagen. Men nu har det här börjat förflyttas inåt i själva kärnan i företaget. Hur, hur, hur och varför har den förflyttningen skett? Jag skulle nog mena att det kanske är på väg in till kärnan. Jag skulle fortfarande säga att det ligger väldigt mycket i periferin. Jag tror att... Många akademiker skulle säga att det behövs flyttas in i kärnan. Alltså om vi ska få någon riktig effekt på det här så måste det in i kärnan. Och när vi säger kärnan så pratar vi om produktutveckling, vi pratar om försäljning. Alltså in i det som företaget gör med stora pengar. Medan. Perferin då skulle kanske vara lite policies, och lite kontroller, och lite rapporter, och lite sådana här, eh, sponsra Gothia Cup och ge lite pengar till operan. Alltså det, det är fina grejer, och det är inget fel på dem. De ska göras, men det är inte det som företagen håller på med i huvudsak. Då. Så att, där har det varit ganska länge. Om man tittar på var man hittar hållbarhetsfolk i företag så sitter de ofta under HR, Human resource sitter under PR i olika former eller någon form av investor relations, alltså relationer med investerare eller kanske på legala avdelningar och sånt. Då, eller någon form av extern alltså Ofta i de funktionerna som också är ganska externa eller är ganska perifera också i bolag. De sitter sällan under produktutveckling, sällan under liksom marknad i någon form av marknadförsäljning inte marknad, extern kommunikation. Då. Där, så där har vi dem inte lika ofta. Då. så att, Jag tror fortfarande att det är en väldigt lång resa Kvar då. Men forskarna är ganska tydligt med att vi behöver göra det. Företagsledarna själva i många fall säger att vi behöver också flytta frågan in i kärnan. Om vi nu ser global uppvärmning som sker här så kommer detta få enorma konsekvenser för vilka affärsmodeller vi kan ha. Om vi har de här typen av klyftorna i världen som vi har mellan rika och fattiga och hur detta fungerar och vi ska hantera fattigdomsproblematiken globalt. Då måste det in i kärnan av produkterna. Då. Så jag tror att någonstans finns det mycket prat om kärnan. Det finns mycket prat om strategi och hållbarhet. Det är så strategiskt att jobba hållbarhet. Men när man tittar på vad det blir så tycker jag fortfarande att det är väldigt, väldigt mycket periferi. Då. Om du tar din, ditt exempel i Kina då. Du, du åker dit och tittar på leverantörerna. Då. Det är ungefär så att först så sourcar man. Lägger man produktionen i Kina. Bra pris. Bra kvalitet, ofta relativt bra kvalitet. Vi lurar oss ibland och att de är dålig kvalitet, det är rätt bra kvalitet ofta. Så ganska lågt pris, bra kvalitet, rätt bra teknologisk kunnande i många branscher och sånt. Så att där finns det mycket sånt. Och så lägger man produktionen där och sen tänker man, åh herregud, vi har en massa problem med mänskliga rättigheter och de bryter mot lagstiftningar och de gör massa problem med miljö. Nu får vi kontrollera dem. Och då lägger man på liksom kontrollerna. Det strategiska det är inte svårt att tänka så här, alltså, nu ska vi sourca. Var i världen kan vi lägga produktion med rimliga arbetsvillkor? Och då kanske man inte skulle hamna till Kina från början. Alltså det här med hållbarhet, är inte det en lyx som är liksom förunnad oss som, som bor i den, den demokratiska, välutvecklade västvärlden? Alla kanske inte har råd med hållbarhet. Är det inte så? Ja och nej. Vissa saker kan bli en kostnad. Alltså, ja, om du plockar upp din Fairtrader-choklad kontra en vanlig choklad så ser du att den ena är dyrare än den andra. Så där har du naturligtvis då en, en kostnad på det då. Vissa aktiviteter kring hållbarhet då, som man kanske inte alltid, alltså, de är så naturliga ibland, som när jag var utbildad företagsledare så... Nej, men det där är ju inte hållbarhet. Det där är ju vanlig effektivisering och det är vanligt arbete, till exempel energibesparingar i produktion. Och, Minska avfall och liksom allt. den här typen av saker och ting. Då, det, det pratar de själva inte om. Ja, men, men det där gör vi av, av ekonomiska anledningar. Ja, just det. Jo, men det är ju också bra för miljön. Så att ett antal sådana här områden är ju irrelevanta. Pratar du nu med biltillverkare så. Jo, men en in hybrid hade ju varit trevligt att ha. Ja, då är det ju av, av olika också, säljanledningar som det är bra att ha. Men klart det är ju en utvecklingsprocess på kanske tio år att bygga upp patent och skapa all den teknologin. Men klart, det handlar ju också om hållbarhet, att hitta nya bränslen. Så att, Ja, å ena sidan, och ofta är ofta dyrare. Om man skulle möjligtvis vända på det så kan man också säga att ju, mer vi, ju rikare vi blir som människor, desto värre miljöeffekt har vi. Så att den här argumentationen, att vi måste vara rika som konsumenter för att kunna ha råd att vara hållbara, den verkar inte stämma särskilt bra. Utan jo, då köper, då köper vi vår hybridbil som andra bil, så har vi två bilar istället. Alltså så så visst, det ju att man har en hybridbil, men plötsligt hade man två istället för att ha en. Och en var alltid mycket bättre än två. Så, att, så är det ganska generellt. Eller ja, då, då köper vi kravmärkta morötter och så flyger vi till Thailand. Ja, och då var ju alltså, de här kravmärkta morötterna ganska lite värda. Eller, vi, eh, eller till och med vi kör vår, vår bil till Ica Maxi och köper våra morötter där som är kravmärkta. Och Redan där var det ju förstört. Istället för att cykla dit, då hade vi kunnat köpa de vanliga igen och fått annan effekt. Då. Så att, Ja, så att, ja, å ena sidan. Ja. Å andra sidan så är det väldigt tydligt att ju mer vi tjänar, ju, mer, ju rikare vi blir, desto mer miljöeffekt får vi på det här. Så att, så det, är, det är inte helt enkelt, men det är också mängd konsumtion då som går upp. Alltså, I politiska sammanhang så finns det de som talar om, om Sverige som en humanitär och moralisk stormakt. Vad, hur, hur ser det ut på, på företagssidan i näringslivet? Är, är svenska företag bättre eller sämre än andra företag på att jobba med hållbarhet till exempel? Jag tror att Om du tittar på rankinglistor som finns mellan olika länder så har nordiska länderna ofta ganska många av sina företag på de här hållbarhetsrankingarna. Så I den bemärkelsen så är det vi då någonstans föregångare, långt framme i våra företag. Sen vet jag när man pratar om det som länder så framhåller ofta svenskar också sig gärna som. Att vi framhåller oss som, som land som väldigt mycket föregångare. Vi, vi är upprörda över att varför ska vi springa i förväg så mycket ibland. Det hör man ju i debatterna. När, när liksom, det finns så många andra som är så mycket värre och sånt. Och men vad intressant. Jag hörde en av de stora som företagsledarna som varit runt mycket och suttit i många styrelser. De, Björn Stigson, han, han pratade mycket om the green race. Så nu, nu är det cleantech och nu är det gröna innovationer som gäller här. Det här är en, en kamp globalt som pågår och Kina har bestämt sig för att vinna den. Så om du kollar på investeringar så trycker Kina in några enorma summor pengar i investeringar i olika former av teknologier kring vind, sol etc. som man investerar i här. Indierna är också med, fast de ska inte leda det här utan de ska köra billiga versioner utav det här. Ligga precis efter och sen producera i volym och billigt. Istället då koreaner och andra. så att var, Varav Europa, vi försökte han hävda, då, har, har hamnat efter. då. Så jag, jag tror att vi har legat väldigt bra till. och svenska företagen ligger fortfarande väldigt bra till. Men risken är att vi sitter där på våra höga hästar och tycker att vi är så lysande och alltid tror att alla ska komma och vilja fråga oss om alla miljöfrågor. och sånt. Och jag tror att det där börjar ändra sig. Jag vet att svenska företag numera åker till Kina på studieresor för att lära sig om teknologiutveckling inom cleantech och annat. Så att det, det börjar ändras istället för att de hela tiden ska komma till oss. Då. Så jag tror att vi... Vi måste fatta att nu går det fort och, och här kanske vi inte riktigt hänger med på samma sätt. Då. Så att ja, vi ligger bra till. Men jag är inte säker på att om du rider fram klockan tio år och vi fortsätter på samma håll så kanske vi inte ligger bra till längre.